Mitt namn är Benjamin Anderberg och jag är 29 år gammal och jag jobbar som verksamhetschef för Bow Downers Academy. Som entreprenör, programledare och verkligen allt i allo. Jag tror att vi började som en dansgrupp där jag bara kände för att dansa, uppträda, stå på scen. Och sen blev det mer och mer seriöst. Vi fixade vår dansskola. Vi fick liksom anhängare, folk som ville dansa med oss. Så från att stå på scen till att få vår egen dansskola, till att bli dansinstruktör, till att komma in i det skedet liksom. Så jag tror det bara följt naturligt, en naturlig gång. Precis så spelade jag in ett digitalt dansprogram med Malmö stad som heter Urban Summer Online Dance Workshops. Du kan vara hemma, du kan dansa i vardagsrummet i lugn och ro, du kan ta din paus när du vill och bara kolla på en skärm och få liksom den upplevelsen. Och i de här klasserna var det nybörjarnivå, det var mellannivå och det var avancerad nivå. Att kunna välja, okej, vilken nivå jag är på. Jag kan vara på mellannivå, klicka in sig på mellannivå och den stilen du vill ta och kunna köra hemma. Men jag tror overall så har det varit bra och väldigt, väldigt rätt i tid. Så tack Malmö stad för att ni gjorde det. För några år sedan så fick jag chansen att koreografera för Grammis hos den 15. Och jag var typ så, jag bara, jag vill så gärna stå på scenen, men just idag är jag koreograf, så det är okej. Okay. Men jag tänkte mig själv, den dagen där jag står på Grammisgalan kommer att komma. Och den kom i februari, nu 2020. Då dansade jag på Grammisgalan med Minella. Det var jag och 300 killar som körde fullt ut. Vi fick chansen från Malmö Live att ha vår julavslutning, vår julshow i den stora konserthallen. Och det var så sjukt, det var hur mycket folk som helst, varje biljett var utsåld och speciellt var det stort för barnen. För att du vet, visst man kan uppträda i en idrottshall, inget fel på det, du kan uppträda i en gympasal eller en skola och ha den avslutningen, men att stå på Malmö Live i den nybyggda stora konstartsalen liksom, och utsålt framförallt är någonting som var sjukt både för oss ledare och för våra barn. Jag har två barn, Ashanti och Benjamin Junior och min fru Janet. Benjamin Junior, han är 3 och han dansar varje dag, hela tiden. Och Ashanti är 6. Hon dansar också men inte lika mycket in public som Junior. Men de är med, de är konstnärliga. Vi gör detta som en familj, verkligen. De är verkligen med på varje step of the way så att säga. Jag tror att det är bra för ungdomar att dansa, speciellt är för att du behöver inte prata. Det kan finnas ungdomar som är jätteblyga, som kommer hit och aldrig har dansat eller inte är särskilt sociala av sig. Som kan vara någon helt annan på scen eller i danslokalen. Folk som är ledsna men som inte vet hur de ska uttrycka sig via dans till exempel, om det är en arg koreografi eller om det är en känslosam koreografi. Jag tror att du behöver inte prata för att sätta ord på dina känslor och jag tror det kan vara därför det är bra för ungdomar som kanske går igenom svåra situationer hemma eller i skolan eller whatever, att dansa. Och det behöver inte vara just här på Bow Down utan allmänt dansa hemma, dansa i duschen, dansa ute. Vad som helst, bara få utlopp för dina känslor liksom. Och det är det jag sa, att du kan inte avgöra om det är en ful dans eller en fin dans eller vad det är. Det är dans. Alltså varje dans för mig är en sak, dans för dig är en annan sak kanske. Du kan inte definiera vad som är bra
dans. Det är en annan sak om du ska tävla eller du ska vara i tv. Då har du möjligheten att verkligen ställa kraven. Så här vill jag att det ska se ut, så här måste det se ut. Men om du som en dansskola kallar dig själv för en dansskola, Dance Academy, och folk anmäler sig, då är det upp till den personen att dansa och liksom ta koreografi på det sättet som personen själv vill. That's it. Du måste vara en god förebild om du ska jobba med ungdomar. Du måste försöka, det är din plikt känner jag. Om du ska jobba med ungdomar, om du ska ha ett jobb som, där det är nästan bara ungdomar involverat, så måste du försöka ta dig tiden att lyssna. Försöka ta dig tiden att vara där, att vara närvarande och inte sitta med telefonen eller inte snacka med någon annan. Jag tror att varje ungdom förtjänar att verkligen bli sedd och bli hörd. För att du har verkligen chansen som vuxen att forma de ungdomarna som kommer under Bow Down Dance Academys tak. Som ledare och som instruktör, som koreograf, man vill, man har en speciell vision i huvudet. Och när man har övat så länge i lokalen och man vet hur det kan se ut och sen du kollar antingen live eller på tv en backstage, så är man nervös. Man tänker, okej, kommer de sätta det steget som vi har övat på, som de felade så mycket här, men kommer de sätta det liksom på scenen? Så det är absolut, jag håller med så här och liksom dansar tillsammans med dem fast på avstånd, för att man vet hur det ska se ut och man vill att det ska gå bra. Deras framgång är min framgång. Så är det. Jag tror jag kommer alltid komma dansa hemma. Jag tror att jag kommer dansa lite och gå. Istället för att gå till köket så kanske jag gör en liten move till köket med min son tillsammans. Du vet, vi har dans omkring oss. Min son dansar, min fru dansar, jag dansar. Jag tror att alltså, det bara finns. Det går inte att ta bort eller bli trött eller bara, det bara finns. Det bara är.